Ljus är ju något som finns där, men vi tänker inte på det. Som med allt så är det inte först när det verkligen sticker ut som jag lägger märke till det. Men titta noga på dina favoritfilmer och reflektera lite över ljussättningen så kommer du märka hur otroligt viktig den är för att rätt känsla ska komma fram i filmen. Filip och jag, vi har jobbat i många år tillsammans och vi har ljusat allt ifrån cirkus till film. Filip är helt makalös i sin ljussättning och jag har aldrig träffat en person som har ett sådant öga för ljus som han har. Så varför inte be honom berätta lite om sitt jobb och vad han har för tips till dig när du ska ljussätta dina filmer. Hej Filip! Hallå Kike! Hej, kul att se dig igen. Samma. Du, jag har lite frågor till dig idag. Ja. Du och jag har jobbat ihop jättemånga gånger med ljussättning och så vidare. Och skulle du kunna berätta lite kort om vad är din roll på en filminspelning? Min roll, den är bland de viktigaste rollerna skulle jag säga. Nej, men en kamera tar ju in ljus. Det är ju det en kamera gör. Det är ju ett öga liksom. Det är inget öra utan det är ett öga. Så allting handlar om vad är det för ljus som vi ger kameran möjlighet att fånga upp liksom. Så mitt jobb är att ansvara för ljuset som fångas upp. Och då är det dels att man kanske belyser någonting eller att man övervakar bilden så att man får det uttrycket man vill ha. Kanske att de rätta färgerna eller den rätta stämningen eller de rätta skuggorna kommer till. Så det är mitt ansvar att vi får rätt känsla. Att den känslan vi har kommit överens om innan, det är den som fastnar när vi trycker på rec. Mm. Och hur går då din process till från, låt säga att jag skulle ge dig en idé om att jag vill filma en sån här scen. Hur går du vidare då med din planering fram till inspelningen? Ja, men det första jag gör är att ta reda på fakta kring den här scenen som jag har fått. Vad har jag för ramar? Och det betyder, vad har jag för begränsningar i den här scenen? Måste vi filma från en bil? Är det en jättenär bild eller är det en stor bild? Vad är det för rum vi ska filma helt enkelt? Vad är det för mått och så vidare? Finns det ström där vi ska filma? Och så vidare liksom. Vad är det för ramar som jag kommer behöva anpassa mig till senare? Det är steg nummer ett. Steg nummer två är att jag släpper all fakta, släpper allt sånt och tänker konstnärligt. Vad är det vi vill skapa här? Vad är det för känsla vi vill åt? Vad är det liksom, vilken är vår touch på den här filmen och på den här bilden i den här filmen? Och där tänker jag in lite, vad tänker vår regissör? Vad tänker jag? Så att jag liksom lite bollar kring båda våra tankar och känslor kring den här filmen. Så det är steg nummer två, att jag tänker, okej, vad är vår ton? Steg nummer tre, jag bollar min konstnärliga tanke med min regissör, med min kameraman. Och vi blir överens. Och när vi är överens så känner jag, det är hitåt vi ska. Då går jag tillbaka, jag tar med mig steg nummer ett. Och då gör jag en liten skiss. Till exempel, jag ritar upp vägen, jag ritar upp husväggen. Och om kameran ska förflytta sig så ritar jag upp det på ett papper. Att under den här sträckan ska kameran förflytta sig. Och därefter placerar jag ut att härifrån borde det komma något ljus. Genom det där fönstret kanske. De borde ha någonting i ansiktet. Och vi ska belysa lite längre bort. Då har jag gjort en skiss. Och det fjärde och sista steget är att jag ser till att skaffa mig den utrustning. Som jag troligtvis kommer behöva för att kunna nå dit vi vill. Eller åtminstone så nära som möjligt min skiss och vår tanke. Så skulle jag jobba. Okej, okay, så du gör nästan som en liten egen storyboard bara för ljus. Ja, det gör jag nog. Men om vi spolar tillbaka bandet till när du och jag gjorde våran första film. Eller om vi ska tänka att vi ska göra våran första film. Vad tycker du att vi kan tänka på då om vi ska ljussätta en film för första gången? Vad kan vi använda oss av för grejer då? Ja, alltså det första och största verktyget ni har när ni skapar film. Det är ju er kamera. Den ni håller i liksom. Och där är det viktigt att ni som är ljusansvariga och ljussättare. Att ni tänker mycket på att ta tag i er kamera och förflytta den liksom. Och se hur påverkar er förflyttning bilden liksom. Och också förflytta objektet. Som ser, nu rör jag mig. Nu är jag närmare fönstret. Och liksom letar. Var känns det bra liksom? Här! Här tycker jag det känns bättre än vad det gjorde där jag stod innan. Och, så det är det största verktyget. Att förflytta kameran. Att förflytta objektet ni ska filma. Låser inte vid den här relationen. Det är ett stort misstag. För då känner jag så här, åh nej, nu är det skuggigt. Vad ska vi göra? Flytta på personen så försvinner skuggan. Det andra ni mycket väl ska använda er av, det är befintliga lampor hemma. Ni kan använda er av ljus ni har hemma till att belysa. Till exempel om ni placerar en person här så får ni lite varmt glödljus. Någonting som fönster aldrig kan göra. Men när jag säger fönster, det absolut största och bästa hjälpmedlet ni kommer få, det är dagsljus.
Man kommer absolut längst när man börjar filma med att använda sig av dagsljus. Placera någon nära ett fönster eller någonting så blir det nästan given succé. Vilka tips, vilka tips. Vad är då det vanligaste nybörjarmisstaget skulle du säga och vad kan man göra för att undvika det? Oh, svårt. Det vanliga är nog att man känner sig låst. Att man ställer kameran på ett stativ och sen så bara, ja oh, det känns inte bra, det känns inte bra. Och där återigen, ta tag i kameran, ta tag i personen, förflytta er i rummet eller utomhus tills ni känner att ah, men det här är en bättre bild, det här känns bättre. Titta på hela bilden. Titta inte bara på personen i filmen utan titta på bakgrunden. Här har vi två vita tråkiga fönster. Och då kanske vi ska vinkla upp kameran lite så att man ser det som är där ute till exempel. Det är en roligare bild än att bara se en vit tråkig himmel. Så det är viktigt det där. Förflytta allting för det är ni som har kontroll över bilden. Det behöver man inte pengar och utrustning för utan det behöver man en blick för. Vilken fin avslutning. Det får faktiskt avsluta hela samtalet här. Men du, tack så jättemycket för tipsen. Ja, men kul att du ringer. Så hörs vi snart. Hej. Hej då.